Jag tror det finns många föräldrar där ute som kanske är lite oroliga. Själva kanske inte har någon hockeybakgrund då, i det här fallet. Och är lite osäkra på vad kan innebära, vad kan hända om min son får en tackling ute på isen. Och det tror jag är jätteviktigt att de får se att det är ingen fara. Det är klart att det förekommer skador, det gör ju alla idrotter. Men det är inte mer på grund av att man utövar parishockey. Jag har inte sett någon studie på det på något sätt, men min känsla av att ha liksom rört mig i kretsar med föräldrar som har barn med funktionsnedsättning så är det väldigt mycket körlande ofta. Och det, jag gör säkert det också. Jag tror att man gör det som förälder omedvetet när man försöker underlätta vardagen för sina barn. Men jag tror att det är snarare tvärtom. Och där är det extra viktigt att barn med funktionsnedsättning lär sig att bli självständiga. Och kunna hantera sin vardag helt självständigt. Jag tror att det finns ett värde långsiktigt att lära barnen att klara av så mycket som möjligt själv. Sen finns det ju naturligtvis en del saker går ju bara inte. Då ska man inte ödsla energi på det. Men så mycket som möjligt så ska man försöka få barnen att göra det själva.